Ja, jag heter Mikael Linander och bor i Valbo, Mackmyra och håller på med ösamaskiner och helst bandtraktorer utav diverse sorter. Och den här var en som jag fick tag på förra sommaren och det var då ett vrak med sönderkörd bakaxel och slutdrev och alltihopa. Och den har gått på Svegs besparingsskog för Korsnäs, så det finns Korsnäs-nummer på den. Och de, enligt uppgifter så har de gjort två stycken såna här ösa. Och det här är den som är kvar. Och det roliga är att framdelen är en Fordson Dexta. Och bakdelen är en Oliver Kletrak HG42. Som de har satt ihop då. Och den här hade de till att packa vintervägar och dra ut huggalabben på 60-talet. Sen har den stått med trasig bakaxel tills jag fick tag i den. Det är lite för mycket snö här nu för att den ska gå riktigt bra, men annars är det en trevlig liten grej. Skillnaden på sommarband och vinterband är att plattorna är olika stor. Så att på vintern då så vill man att det ska bära bra. Men kör man på sommaren med såna här vinterband, då går det otroligt tungt att styra. Därför finns det någonting som heter sommarband och de är mera som en skelettform utav band som bara en kedja runt, kan man säga, utan plattor. Däckerna i bak på den är 700-20. Finns även 750-20, men det vanligaste är 700-20. Och då är det sajpade däck med klackar som passar precis i banden. Och så ledarhjulen är 600-16 då. Och det här är ett framtraktorhjul då, för det heter implementdäck nu för tiden till det här, men det är inte så lätt att få tag på då. De är helt slät original då. Men det funkar med ett framtraktorhjul också. När man kör den här så är det ju först och främst då växellådan i fram från Fordson Dexta då. Den växlar man med. Sen så finns ju originalväxellådan till kletracken i bak här. Så den kan man ju då lägga i den växel man vill ha, sen kör man då. Och så sen då så har man styrbromsar. Man bromsar helt enkelt den sida åt det håll man ska svänga då. Och märkvärdigen så är det inte. Utan det var en ganska enkel form gentemot Bamsen och Fiaten som du måste även koppla ur sidorna på innan du svänger då. Men den här kan du bara bromsa sidorna då. Ja, det fungerar, men inte är väl som att åka kanske en Terry eller någonting. Men det funkar.